Det är någon tandläkare här inne. Ah! Vad fan gör ni? What the fuck? Vi blev teleporterade allihopa. Jag tänker bara... Nu då? Jävlar, vänta, vänd om. Vilken liten rumpa! Är jag? Pika, pika. Du är så jävla liten, Danny. Hopp upp. Eller sätter du dig ner där, eller? Vad äcklig du är. Alltså fucking Pikachu. Så jävla liten. Nu kommer Error in här. Tjena Error, vilken valde du? Oh, han är riktigt sexig för mig. Vilken valde du? Vilken nurse. Nu har du laddat hem någonting som inte vi har. Hej, kolla här, kom Habba. Riktig stormtrooper. Hallå. Ja, då kan jag köra introt här nu då. Är ni beredda? Ja. Hej och hjärtligt välkomna till Garry's Mod och Scary Maps. Vi har blivit inspirerade av Martin Boom som satt spela sånt här med sina polare. Så vi har gått in i workshop, där det är lite kul maps, där det är lite kul player models. Och nu så ska vi med hjälp av Habba Soot som är stormtrooper, Albert som är, vad fan heter han? Bilosh! Den nakna mannen och Emil på jobb som är ett skelett. Danny är Pikachu och Tim är... Patrik Stjärna. Då kör vi igång. Patrice, du ska köra med. Jävla nitknappen. Jag trycker på den. Habba, gå först. In här genom dem. Visa vägen. Ja, men släck den in här. Släpp den. Nej! Alltså, det är svårt att ta det på allvar när du går runt i dina strik. Men han är sån, han är den sexiga tjejen som vi har med oss. Ja, den svarta mannen som dör är tredje sist. Jag vill inte gå först. Vi är bara player, speedrun är det nu. Vad gör du där? Sätter du dig ner eller vad håller du på med? Du kan, du, tycker du på kontroll eller? Du flyger ner under marken typ hela tiden. Nej. Nej, där går inte jag in. Glöm dig. What is? It's fucking dull. Vilket jävla gäng. Alla går i hasarna på varandra och bara... Ja, ingen vill bli lämnade ensam. Grabbar, han är tum här också. Okej, vi går tillsammans. Jag går med stormtroopern. Det är någon tandläkare här inne. Vad fan gör ni? What the fuck? Vi blev teleporterade allihopa. Till dog. Här är en nyckel här. Här är en nyckel, ta den. Här är ingenting. Detta kan man smälla fönstret. Här är öppet nu. Nej! Jävlar vad bilar kör rädd, han är så macho. Du ser så himla hal ut, Albert. Men stäng inte dörren efter. Vi vill... Hallå? Har vi fått panik? Släpp ut mig! Vad fan var det? En tjock människa i taket. Jävla grej, hela taket. Spindelmänniska. Det ser ut som en jävla docka, typ. Är det Pikachu Detective? Ja. Där! Jag har ett hull rätt ner här. Skjuta inte ner med din jävel! Gå ner där Emil, kolla vad som är i hålet. Nej, du gjorde det! Oh my god. Jag hade aldrig gjort det om jag varit du Emil. Där är en sån med röda ögon där. Pågar kommer! Pikachu! Vadå, du får vara där själv. Jag ser, här sitter ju fan fiske. You pride open. Ja. Jävlar, Albert. Och han sitter en kille här inne i hörnan nu. Ja, här var just det, här var ingenting. Hallå? Hallå? Åh, fy fan, här är en massa badkar. Här har kommit skelett! In med dig, Tim. Öppna den dörren, den är låst. Stäng inte efter mig! Gå in med mig istället, för helvete. Var en kompis någon gång. Bada dig. Nej. What the fuck? De är strömförande. Rör dem inte. Habba, jag upprepar. Rör dem inte. Du kommer dö. Okej. Okay. Vad händer där? Vad fan skulle det betyda? Åh, sitter en snubbe här ju. I soffan. Gå in till honom, Tim. Går du inte honom? Slå på honom. Prylar honom, Albert. Billers. Prylar honom, Albert. Pikachu! Han sitter och hugger sig själv i knät. Ja, det är bra.
En kille. Det tycker jag han borde göra oftare. Kom, vi går hit. Kom, kom, kom. Nej, det gick inte. Jag vill med in med han. Jag har kollat där inget Albert. Bör det vara visst, din jävel! Albert visste han. Just det, ja. Han är borta. Också. Nu är han väck, ja. Han som högg sig i benet. Och kolla ögonen där borta. Såg ni dem? Nej. Ja. Jag hör musiken också. Det är någonting på gång. Dörren, trots allt. Bö! Står han då? Så dåligt spöke. Bö! Kan man gå in här? Ja, ja, ja. Okej, okay, jag får... Albert. Pikachu! Jag har bästa utsikten nu. Går jag efter Alberts små lena skinkor. Skulle vi ner där, eller? Jag knuffat inte! Det. Jag okej, okay, gå då. Vad är det för jävla get? Det är getmannen, mannen. Mannen. Vi hörde en dörr som låses upp, så vi måste gå tillbaka nu. Okej, okay, gå du före mig, Pikachu. Du är precis i rövhöjd. Du måste inte ge igen alltid, Albert. Men... lillebror. Vita, obehagliga ögon, bara. En riktig lillebror. Var det här vi börjar? Follow Pika Pika. Pika Pika. Follow me, Pika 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 Pika. Det var dubbla dörrarna där, ja. Och sen så nu är det ju den där, ja. Ja, kommer det skeletthoppande. Nu är vi ute. Vi har kommit ut. Klarar vi det? Kolla inte bak på oss. Vi klarar det. Oj! Snoop! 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 Da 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 da. Da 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 da. Nu har du... Tims jävla slips hänger ut som en kuk där nere ju. Ja, den sitter på riktigt på kuken ju. Vill ni slicka på den? Har ni sett att Tim har näsa också? Ja. Så jävla grotesk liksom. Karaktär. Jag får titta ner i din hals. Hey! Yoshi! Kan jag göra Yoshi-ljudet? Nej, kan jag fan inte alltså. Testa det. Rehadi! Rehadi! Det låter ju mer så. Jag inte typ såhär. Kom nu. Alla får göra sitt bästa försök. Ja, det var bra, Danny. Wow! Wow! Hannu-korvala. Korvala. Som i Finland har han suttit, kan jag säga. Time. Halloween. Ja, det ska vara immersive. Location. Somewhere. Det är ändå nära. En gång för länge, länge sedan. Yeah. 2017. Oh. Hallå! Nu är Emil, är Yoshi. Albert är Milos, den nakna mannen. Sen så har vi Habba som är Stormtrooper. Danny är Snoop Dogg nu. Och Tim. Da, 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 da. Och Tim är Svampbob. Varför har du kostym? Nu behöver vi inte ha... Jag vet inte riktigt. Det är jävlar vad stora dörrar. Ja. Vad fan väger det? Det är som en gammal CS1.6-bana. Eller på 3. 1.3. Ska vi gå ner och svara? Ja. Vi får gå ner och se vem som är som ringer, va? Det är lika många signaler som när min mamma ringer till mig i alla fall. Yo, dude. It's me, Lucifer. Det var till dig, okay. Snoop. Jag tror det var din polare. Ja, det var till dig. Alltså, Yoshi ser så jävligt imponerad ut. Oj, vad högt det är. Optional kill the monsters at your neighborhood. Jag kollar vilket jävla gäng som är ute och springer. Vi ska in här. Billers ser ju för jävligt ut. Jävlar! Pinklong. Hallå, kompis. Lucifer. Är det någon som är hemma, eller? Försäkta! För fan, vilka skit. Provade någon öppna dörren? Då öppnade sig själv. Jag provade, det funkar inte när jag Nej, men jag plingade först. Du, Emil, vad är det för balk här ligger? Är det en T-balk, va? A-balk? Nej, det är en A-balk. Det är en A-balk, va? Vad gör du? Kolla! Yoshi är så jävla gullig. Man kan ju öppna de här luckorna så ju. Ah! Wow! Vad händer då? Rusty knife. Jag med. Vadå? Ah, en monster här! Oh, jävlar! Han tar vi. Han tar vi för polisen. Bra det här! Badel! Snyggt, Badel! Kom, kompisar! Kom och med, monster! Hallå! Okej, det är dags, boys! Akta inte döda varandra. Här är hus nummer 3. Oj, det blinkar där inne. Jump, ska vi gå ner här då?
Det var äckligt. Ja, då ska vi in i huset först. Vi kan prova huset. Men jag är upp nere nu. Tack för att du hoppade ner. Då står du på en scen, Albert. Hej då. Men hur fan kommer ni upp? Håll inne kontroll, det är som CS här bara. Ja. Ah! Shit! Va? Var de riktiga ungarna? Vad fan gör du, Emil? Du gick bara rätt här. Jag var så jävla rädd. Vad var det? Alltså, stod du bara i hörnet? Den kom ner från taket, den jävla... Ah. Oh, shit. Hey, wow! Okej, vi ska in här. Hey, hur kommer man in här? Du måste ju hoppa och ducka in i hullet. Så. Ducka först, sen hoppa. Du måste hålla in ducka-knappen här bara. Varför ska jag först? För att du är vågligast. Det märkte vi precis. Du är Yoshi! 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 Där är ju... Oh, jävlar vad äcklig Yoshi. Där är ju sikte mitt på skärmen i alla fall. Ja, mitt sikte är rätt i skrovet på Albert. Nej, lägg av. Ja, den är... Åh, kolla dig. Där är jävla kontrollcentral här. Jag hittar en key också. Se vad key. Eller övervakningsbilden. Och kolla på videorna. Kommer stor jävel där, du. Vad var den? Jag hittar i alla fall en nyckel så vi kan öppna någonting nu. Är det en stor jävel, sa du? Ja, det var på bevaknings... Ja. What the fuck? Hallå? Hallå? Det är de inte. See ya, boys. Han dör då. Han är död. Men då vet vi vem vi kan lita på. Snoop Dogg och Billos som drar direkt när det hettar till. Japp. Bakom oss! Sikta i huvudet. Bra tanke. Ja! Kommer vi inte vidare här i gången, eller? Så stressad här. Vi kan hänga med. Vi hänger på där jävla. Jävla musiken är överallt. Kom inte vidare. Jag kommer inte vidare här, eller? Grabbar, kom inte vidare här, eller? Nej, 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 nej. Va? Helvete, vad högt ljud det var. Var det du, Emil, som blev rädd? Nej, det var jag. Vad hände? Vad blev du rädd för? Nej, men... Åh, din jävel! No, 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 no. Jävla skit, jag satt dig i skåbet. Albert, Emil blev rädd. Det var Snoop Dogg som satt där inne. Det var jävla rent Snoop Dogg, jag sa. Okej, det är ju någonstans vi har missat att gå i alla fall. Det är en sak som är säker. Ja. Mm. Är jag öppnar denna? Jag spammar... Någon hittar bomben. Jag spammar E och öppna en lucka. Ej! Jag gör mig här bakom väggen. Shit, jag är inte med er. Och så att jag hittar nu, annars får jag panik ju. Ej, vi kom vidare. Vi kom ut på andra sidan. Här den osynliga väggen här vi inte kommer runt. Fyra. Då har vi bara 662 kvar. Ja, det är bra. Vi håller här för dagen. Lämna like om du vill se vidare när vi går in i hus 4. Jag vågar inte. På kanalen. Spara in beskrivningen, då har vi pågarnas kanaler. Så vi så. Ja. Hej. Hej. Hej! Mm.